This is the unit awards for Fox Company of 2006. Yeah. And then these are personal awards, or well, except for the Belgian Corps. The Belgian Corps, this was given to us by the Belgians for our contributions in the Battle of the Bulge. And then these right here are just personal awards. Tell me about them. What is that one? Which one? That one. So this is the aerosol badge. I went to aerosol school. This was the first school I ever went to after I graduated basic training. 10-day course. You basically learn like movement of stuff through helicopters. Yeah. I had a great time there. It was pretty easy. And then behind it is the flash. So this is again 2006. So you have the flash. This is to hark back to when we used to be a parachute unit. Instead of the air assault wings, it'll be the airborne wings. So And these here. these are just personal awards. So it goes from like least to highest you have. Army service ribbon. This was a ribbon I had. I was one of the last ones in my to go through basic training and get this one. This was you joined the army in the time of war. The Good Conduct Medal, Army Achievement Medal. So I got 2 of those. That's why it has an oak leaf cluster. Yeah. And the Army Accommodation Medal. This was from when I went to Romania, and it's like, hey, this is for your efforts for your deterrence during the Ukrainian-Russian war at the beginning. So everyone got one. These are the unit awards. Presidential unit citation. I don't remember off the top of my head what this one is, but this was another unit award. This is specifically for Fox Company. And then the blue one. that's the infantry corps. So I went to infantry school. I got the infantry corps, and then you have your infantry insignia on the collar. And what is your rank? I'm a specialist. I haven't gotten enough points to promote to a sergeant yet, but hopefully I can do that before I get out. Yeah. And, I'll be happy with myself. Yeah. Yeah. It's very, very cool, and it must be very, very special to do the jump on the 6th. Oh yeah. Vi tar den långa omvägen hem. En gång till min vän. My boots. I gotta clean them up. I'm gonna clean these up later, but these are my pride and joy. Every paratrooper, my boots. Cool. Jag står här vid hojen och idag är det fredag. Säkert mycket trafik. Jag har packat ner allt och lämnar mitt lilla boende med den här perfekta parkeringen. Så jävla skönt, och man kommer och kör in och ställer hojen och sen så är man safe. Men nu bär det iväg och jag vill se hur långt jag kommer idag. Nu är det lite slut på krigshistoria, men jag träffade ju väldigt lustig människa, kan man säga, på att det är lustigt sammanträffande, men det berättar han lite mer om sen. Ja, där uppe hänger den lilla rackaren. Men det var ju tur han klarade sig, även om han hängde där och både blödde och var skadad. Om jag minns historien rätt. Saint Glass tror jag byn heter. Så lite häftigt att ha sett det. Det kommer rätt så mycket Willys-jeepar. Då hann jag inte med att ta honom. Det gick så tyst. You have to say hello Sweden! Hello French! Ett litet stopp här på en rastplats igen. Det går inte att köra mer än max en timme. Sen måste man stanna.
Temperaturen har varit uppe på 37 grader. Det är helt sanslöst. Det känns som man står i en varmluftsfläkt. Och det bara pumpar i ansiktet på en. Men det gäller att dricka mycket. Och jag har ju min vattenblära i toppväskan. Väldigt praktiskt måste jag säga. Man kan liksom bara sträcka fram handen, plocka den lilla slangen här, tjoff, in i munnen. Och sen placerar man den där igen. Och så är det lite svalare där nere. Funkar fint. Men tyvärr så ska det nog vara så här varmt så det är nog bara att bita ihop. Stanna, dricka och sen får det vara bra med det. Jag tänkte ni skulle få se mitt chambre. Nu har jag ju äntligen kommit fram efter en lång dag. 80 mil på höjen i 38 graders värme som mest. Titta, så fint här är. Och här ska jag brygga kaffe. Och jag ska faktiskt brygga kaffe i min kaffekanna imorgon bitti. Eller min termos heter det. Som ligger där. Och så ska jag ha med mig kaffe för första gången. Ja, det här var riktigt skönt. Och här var ett fint badrum. Med en dusch här, en trappa upp. Rätt fräckt. Och såklart toalett här inne. Men det bästa av allt, det var ju faktiskt det att jag blev tillfrågad om jag ville ta ett litet svalkande dopp. Innan jag skulle gå och greja med min mat. Så det ville jag. Tog fram mina badebyxor och tog ett härligt dopp här och simmade en halvtimme. Jäkligt skönt. Och då tänker man ju sådär att det är säkert kallt vatten, men nej då. Det är bara i Sverige det är det. Här var det 28 grader varmt. Gissa om det var skönt. Så här ligger kanske något litet vedskjul, vad vet jag. Känns som man bor i liksom en liten park. Och här bor ägarna i den ena halvan och så har jag ett rum. Och sen så fick jag tillgång till, de har nog ett helt gästhus. De har nog ingen gräsklippare. Eller så är det inte så poppis. Vet inte. Så jag kom fram här till, man skulle senast checka in klockan 8. Och jag försökte ringa och säga att jag hinner inte före 8:30. Och hon kunde inte ett ord engelska så det blev ju inte så lätt ju. Så jag översatte med Google Translate och skickade ett mail och sa att jag är ledsen men jag är tidigare hos er 8:30. Och hoppades på det bästa. Och när jag kom fram till porten så såg jag ju lite igenbommat ut. Men rätt vad det var så öppnades en elektrisk port och jag kunde köra in och parkera här på gården. Så står jag här. Bor jag där fönsterluckorna är öppna. Och sen är det då i gamla stallet här. Och här inne är då ett litet allrum med sittmöjlighet och sen är då köket här. Så var hon noga med att påpeka att du städar väl upp efter dig. Så översatte jag på Google Translate där jag skrev att, ska vi se här vad jag skrev. Jo, jag sa så här att det är ordning och reda på gamla gubbar från Sverige. Så skrattade hon. Och så tänkte hon, det vet jag inte förrän jag har sett det. Men det vet jag inte, det sa hon inte. Rätt fräck belysning så här på
på kvällen och den här gamla stallen, måste jag säga. Men det blir rätt mörkt här. Det blir lite becksvart, vill jag säga. Det gör inget. Nu ska jag gå in. Här är en liten knalle som verkar vilja komma in. Och jag kan säga att han är inte liten. Alltså han är som en liten sköldpadda. Vad skulle du där? Jag kan berätta en rolig historia om det. Och det var faktiskt så här att vi hade en sån padda under några år som bodde vid vår uteplats. Och vid ett tillfälle så hade den hoppat in i en papperspåse. Och så skulle den papperspåsen bäras in. Och vi blev lite lätt paffa när det började prassla i påsen. Men det var inte hela världen, det var bara att lyfta ut den. Lite senare, samma sommar, så hade Anna kommit med en handväska och lagt den på marken. Och ni kan ju själv förstå vad som hände. Jo då, paddan hoppade in i handväskan och det märkte inte hon. Så när hon gick in på sitt rum och skulle ta grejer i handväskan så sticker hon ner handen och får fatt i en jättestor padda. Det är ett jävla liv. Ett gott skratt för länge livet. Ja, jag frågar ju kocken igen i vanlig ordning. Vad tycker du jag ska äta för någonting? Och då sa han så här att jag tycker att du ska göra igång på den där andra burken gulasch som du har med dig. Så du blir av med 1/2 kilo dövvik till. Nu är det dags. Ja, så det var liksom inget att välja på utan det var det som gällde. Så jag gjorde det. Och tänkte jag kunde ju passa på att berätta lite om dagen. Idag när jag har haft en riktigt körardag. Det börjar ju i morse. Eller egentligen började redan igår kväll vid 12-tiden när jag skulle gå och lägga mig. Så hörde jag det var någon som stod på gatan och pratade utanför. Så tänkte jag, vad är det som står här och snackar? Och där stod en ung påg med en jädra stor bag och en ännu större bag på hjul. Och jag hörde han prata amerikanska så jag frågade om jag kunde hjälpa honom. Ja, sa han, jag har bokat det här rummet. Ja, sa jag, men har du pratat med ägaren? Ja, det är egentligen mamma som har bokat det. Hon ringer och pratar med henne. Vi ska ha någon kod här för att komma in. Och ja, men så jag kan släppa in dig, men du måste ha koden för du ska ha en nyckel till ditt rum. Så det kan jag inte hjälpa dig med. Nej, så han grejer lite där. Så visade det sig, och det jag tyckte det var helt otroligt. Då var han en airborne. Det vill säga, han var en US parachuter. Och han var 22 år gammal och han skulle uppträda den 6 juni. Uppträdeshoppade. Han skulle göra flera olika hopp. Skulle hoppa med de brittiska soldaterna. Han skulle hoppa med de amerikanska som är sin egen brigad. Han hade med sig fallskärm. Han hade med sig kläder från tiden. Jag tror inte han fick lov att hoppa i dem. Men så fort de landade så skulle de på. Och med ryggsäck och med spaden och alltihopa. Med trähandtag och grejer. Så vi hann inte prata så mycket igår kväll. Men sen i morse när vi åt frukost så frågade jag ut honom rejält, såklart. Och han var väldigt villig och tjänstvillig att berätta om det här. För han var lite stolt över att han hade blivit uttagen. Hade ansökt om det här och blivit uttagen. Så han visade sin uniform och han visade sina skor. Han visade han hade hopparskor och han hade boots och han gick igenom sin uniform med alla medaljerna och utmärkelserna. Han har såna här ribbon, olika små band som man trär på någon slags fäste och så betyder det olika saker för accomplishment.
Jag gick igenom det. Och han var väl färdig med armén nu, vad jag försvaret. Vad jag förstod det, så att han hade ansökt om någon form av frivillig basisjobb som han skulle hålla kvar vid, för att det var väl ett sätt att träffa kompisarna och hålla kontakten med dem som han har varit stationerad med. Han har varit stationerad i Rumänien. Man får nog ett väldigt starkt band med sitt gäng. Och det betyder säkert väldigt mycket, kan jag tänka mig. Jag uppfattade att han har varit inom försvaret sedan han var 18. Utbildat sig där och så. Så det tog lite extra tid i morse som jag hade inte riktigt planerat för det. Tror ni här kan vara lite kallt vatten här? Nej, det är en varm kyl. Faktiskt, då får vi hålla till goa med lite kranavatten. Det där vis av skadan att inte ha en öl med sig, det straffar sig idag att det blev inte tid till att fixa mig. Så jag kom rätt så barhänt. Även jag ska faktiskt köpa på mig en baguette. Så man har en baguette i väskan. Även om den blir torr och trist, så är det ändå lite gott att sitta och doppa i en soppa. Så vad hände sen? Jo, sen så var det dags att ge sig av. Och då kände jag lite så här att nu har jag kört här längs med kusten. Jag har varit och tittat på stränderna, de här olika krigsminnesmärken och så vidare. Omaha Beach och bara för det så tappade jag inte Daytona Beach. Där gör man någonting annat. Utah Beach, Omaha Beach. Och så jag hade sparat ett litet stopp, och det var där den här fallskärmshopparen fastnar på kyrkan. Det ville jag se, så dit styrde jag kosan först. Körde lite motorväg och sen så kom jag dit och tittade där. Och där var ju Airborne Museum och där var massor av grejer. Och folk som, jag tror de hyr ut Willys-jeepar som man kan köra runt med. För det var där rätt så många och de såg väldigt civila ut, de som körde dem. Men vad vet jag. Lite fräckt att se det i den här miljön. Och jag kan tänka mig att den 6 juni så är det ju ett jävla ståhej. Men sen så bestämde jag mig för om jag skulle vara lite sådär, ska jag köra ut på spetsen där. Min kompis Rickard Linse, han rekommenderar mig att där är fantastiska vyer. Men tänkte jag, det är 10 mil ut där. Nej, tänkte jag skiter i det. Nu vill jag ner till Pyrenéerna och köra i bergen. Och göra en litet hallå på Spanien. Så jag styrde faktiskt kosan rakt söderut och har kört 80 mil motorväg idag. Och det började väldigt bra. 22 grader varmt. Perfekt. Jag till och med drog upp blixtlåsen lite i halsen på jackan. För det var lite sådär. Som höll jag på att säga något fult. Det var lite sådär kyligt. Och när man har varit så uppvärmd så många dagar så känns ju 22 grader som rena isgrottan. Så jag körde där och så helt plötsligt så kände jag liksom, nej men det är inte 22 längre. Då var det 25. Och rätt snabbt blev det 27 och det blev 28 grader. Då tänkte jag, vad i hela friden, var ska det här backa igen?
Och det bara steg 30, 32, 34, 36 och tar mig fasen hela vägen upp till 38 grader. Då blev det så varmt runt motorn när jag låg på, det är 130 på motorväg och jag låg på 130 ungefär. Det blev så jävla varmt nere vid fötterna så jag fick sätta klackarna ute på fotpinnarna. Så luften liksom, den varma luften kunde passera mina vader och vrister där. Och så fick jag hålla ut fötterna lite då och då. Och det var varmt om vaderna så jag kände att det här är inte bra för motorn att det blir så jävla varmt runt den. Kyler ju inte någonting kändes det som. Och jag kom på ett litet trick. Men jag har ju en vattenblära i min tanktoppväska. Och var gång jag drack så drack jag mig otörstig. Och sen så fyllde jag munnen med riktigt mycket vatten. Och sen så lät jag det bara rinna ut så lite lätt. Så det rann ner här på bröstet. Och så hela t-shirten blev våt. Och så blev det ju en fantastisk kyleffekt. Och var gång jag stoppade så tog jag buffen och gjorde den helt våt och krängde den på huvudet. Och så kyler den av både huvudet och halsen. Och så efter en liten stund så var man torr igen. Och jag bara dricka lite mer så bara låta det rinna ut så hela vägen ner på magen. Och när jag stannade så hällde jag vatten på t-shirten så det var rent våt på ryggen och på bröstet. Det har en jädra effekt när vattnet ska dunsta och all den energi som går åt. Så det var perfekt. Och så körde jag väl tänkte jag titta boende vid 6-tiden. Men det rullade på så bra och temperaturen gick ner till 32 grader och det kändes så jävla skönt. Så jag körde lite till. Och så vid 7 så jag försökt stanna en gång i timmen för att sträcka mig och dricka lite. Även om jag kan dricka när jag kör. Så hittade jag ett trevligt boende som jag bokade eller köpte så att säga. Och sen så blev jag i Rockford. Och så tittade jag när incheckningen var. Tänkte shit, det här var inte bra. Senaste incheckningen var klockan 8 och jag räknade ut att det skulle kanske ta till klockan 9 när jag var i Rockford. Jag ringde till henne och sa, du, är det okej om jag kommer? Hon kunde bara franska. Så nej, det blev inget samtal av det. Så jag översatte lite på Google Translate och skickade ett mejl. Och sa jag är hemskt ledsen men jag kommer inte från framåt 9-snåret. Jag hoppas det verkligen är okej. Och jag vet inte om hon har svarat. Det är möjligt att hon har. Men jag dök upp här. Och det var ju absolut inga problem. Lät lite barsk skulle jag nog vilja säga. Lite barsk i rösten och faktiskt, det märkte jag också när hon kom. Goddag. Men jag tyckte ändå hon tinade upp lite grann. Faktiskt. Men det var ändå lite så. Hon visade runt i rummet så låg det ju 2 handdukar för det var ett rum för 2. Och så tog hon den ena och sa hon, ja du är ju bara en så du behöver bara en. Nej, hon har inte svarat. Så det kändes lite, men vi får väl se imorgon. Imorgon är det frukost, det ingår i priset. Jag tror jag betalade 79 pengar för den här. Europengar. Vilket man får beteckna som ett, vad ska man säga, ett hyfsat pris. Det går att hitta, 72 pengar. Det går att hitta så här ute på Vischan som jag är nu mitt i skogen för kanske 49. Men man ska veta att en camping kostar ju 20. Så för ett par gånger camping till så får man ju faktiskt ett rätt skönt boende med wifi och en härlig dusch och jag tyckte det där med pool det var lockande och att frukost ingick, det tycker jag är lite viktigt. Så har man liksom gjort det. Jag har ätit frukost i morse och sen har jag bara ätit 3 äpplen under dagen och en liten, jag vet inte vad jag ska kalla det, ett litet knyte från Shell
som väl det kändes inte så fräscht. Men det var ändå något lite och så åt jag en glass till det. Och kan faktiskt avslöja att jag drack en Red Bull också. Egentligen inte så glad för att hålla på med energidryck. Men just när jag kör hoj och man är lite trött och sådär har kört, så kan jag tycka det är rätt okej och faktiskt ta en sån väldigt artificiell. Men ja, så det gjorde jag. Och så pratade jag lite i telefon med mina bekanta och vänner. Och sen körde jag igen och sen så kom jag hit där då 8:30. Ja, så det känns som en härlig dag. Och imorgon så står jag kosan ytterligare söderut och hoppas nå Pyrenéerna. Så då säger jag tack för att du tittar. Tack för att du hänger med. Jag hoppas att du vill följa mig och kanske ge en like och kanske till och med en liten kommentar. Just de här kommentarerna tycker jag är jätteskoj. Jag uppskattar verkligen ni som kommenterar. Även om ni har synpunkter, kanske på min AI-musik till exempel, så är det helt okej. Jag har ingen annan musik att lägga ut på grund av upphovsrätt. Och jag har faktiskt köpt ett abonnemang på musik och det var bara precis det sämsta. Jag känner mig grundlurad. Så dåligt det var. Så ja, det får vara som det är. Och så ses vi i nästa avsnitt. Peace out! Den långa omvägen hem